God scenen är din. Tack så mycket. Jag ska tala om stress förr och nu. Och eftersom jag är psykiater så kommer jag att fokusera på stresssjukdomar och framförallt då på det här med utmattningssyndrom. Men för att ni ska få lite mer känsla för vad det här handlar om så tänkte jag presentera er för en kollega till mig. Om jag kan få min första bild kanske. Man kan inte få allt, men en första bild vore ju trevligt. Det är kanske mycket begärt. Fantastiskt. Hon fick en fin entré. Det är en kollega till mig som heter Pia Delson. Och det här är från en artikel i Svenska Dagbladet som kom. Ja, den kom som ni ser längst uppe till vänster år 2015. Pia är medicinare, dubbelspecialist i onkologi och psykiatri. Fruktansvärt duktig människa. När hon gjorde sin första kliniska tjänstgöring, senatetjänstgöring, så blev hon så tagen av mötet med patienter så att hon ville förmedla sina intryck till folk och skrev en bok med korta dikter som heter Klinisk blick. Som blev väldigt uppskattad och som används faktiskt i en del sammanhang i klinisk, i medicinsk utbildning. Och sen så gifte hon sig, skaffade hus, man, tre barn, blev fackligt engagerad, började skriva på sin avhandling, reste på kongresser och gick i väggen med dunder och brak. Och låg i kanske ett halvår sjuk. Och när hon började komma på benen igen så tänkte hon att det här var en intressant upplevelse och den ville hon skriva om. Så hon skrev en ny diktbok som heter mycket passande Väggen. Men se vad hon skriver i den här intervjun. Jag minns att jag inte kunde tänka. Kanske det mest läskiga som kan drabba en intellektuell människa. Vad hon skriver här också är introduktionen till boken. Någon har bytt ut min hjärna mot en liter sirap. Jag ska hämta strumpor i tvättstugan, men blir sittande på sängen. Hjärnan och kroppen tystnar. Urverket stannar. Det går inte längre. Kan inte mer. Kan inte röra mig. Kan ingenting. Det här är liksom kärnan i utmattningssyndromet som hon fick då, som hon gudskelov blev bra ifrån. Hon har... beskriver en sjukdomsbild som har tre typiska kännetecken. Det är en trötthet som man skulle kunna kalla för hjärntrötthet. En sån där otäck trötthet som man kan få efter ett stroke, efter en svår influensa, vid MS, efter en hjärnskakning. Som inte går att vila bort, som sitter där hela dagen även om man har sovit bra. Det är kognitiva störningar. Och med det menar vi svårigheter med tänket. Och i den här åkomman framförallt svårt att fästa och skifta sin uppmärksamhet och vidmakthålla den vid vad man vill vara uppmärksam på. Och det betyder förstås en sån sak som att förmågan att läsa längre text försvinner. För man har glömt vad man var någonstans. När man kommer till slutet av ett stycke så kommer man inte ihåg vad som stod i början. Och man förlorar också all simultankapacitet. För den kräver ju också att man snabbt flyttar sin uppmärksamhet. Och man kan få svårigheter med minne. Man får förstås väldigt svårt att planera. Man får svårt att orientera sig. Man kan få svårt att hitta hem till exempel. Man kan tappa ord så att man säger fel ord. Man upptäckte efter ett tag att det var visst inte det där jag ville säga. Det kommer fel ord ur munnen på en. Och det här händer framför allt när man är under belastning. Och man blir mer ömtålig för belastning än normalt. Alltså de här människorna som drabbas av utmattning har ofta berömt sig av att vara väldigt stresskänsliga. Men när den här åkomman kommer, då försvinner den här... De har berömt sig av att vara stresståliga, förlåt. Och när åkomman kommer så försvinner
stresståligheten, och de blir istället väldigt ömtåliga för stress. Och det är det här som svarar för det som vi har sett under nu en följd av år, att sjukskrivningstalen går ibland väldigt snabbt upp, nästan som om vi hade epidemier av sjukskrivning. Om vi tittar här på det här diagrammet så har vi en följd av år som ni ser från 2005 till 2017 och det antal sjukskrivna första kvartalet i Sverige. Och det är tre olika diagnoser. Den första är då stressrelaterade sjukdomar. Sen har ni depressioner, en annan psykisk sjukdom, och så en jämförelse sjukdomar i rörelseapparaten. Och då ser ni ju väldigt tydligt att det är stresssjukdomarna som svarar för den här stora ökningen som vi har haft från 2010 fram till 2018. Här har ni depressionerna och där är rörelseorganen. Det här är förstås inte en åkomma som man drabbas av så där från en dag till en annan, utan det tar lång tid. Och vi brukar säga att det är ofta så att man på vägen dit har episoder då man känner sig stressad, har stresssymptom, kanske värk, kanske förlorar förmågan att koncentrera sig en tid, kanske sover dåligt. Och så kommer man upp på banan igen, man vilar lite grann och så blir det bättre. Och sen kanske man får en ny sånt här episod där man känner sig stressad och så vilar man och så blir det bättre. Och sen så en vacker dag så blir man väldigt trött. Och blir kanske som Pia Dell som beskrev, liggande i sängen och kommer bara inte upp. Och då tror man förstås att det ska vara som det har varit tidigare. Alltså man ska snabbt bli bra igen, men det blir man inte. Utan nu kan det ta väldigt, väldigt lång tid innan man känner sig bättre. Det kan ta i vissa fall år. Vi har kallat de här skedena i utmattningssyndromet för riskfas och akutfas och återhämtningsfas. Och jag tror att det är väldigt många här som känner igen sig där, att man har stresssymptom som kommer och går. Och man kanske befinner sig i en riskfas, och de flesta som gör det kommer ju aldrig någonsin att gå i väggen. Men gör man det så ser det ofta ut så här förloppet. Då kan man fråga sig om det här är ett nytt påfund. Vi fick höra här att det var en diagnos som beskrevs år 2003. Men det är klart att det inte är det. Det har funnits väldigt länge. Och första gången som det beskrevs i en medicinsk text var år 1869. Det var den här herren som heter George Bird som var neurolog i Boston. Och som skrev den här artikeln. Han presenterade för sina kollegor i Bostons läkarsällskap. Och han sa att jag ska beskriva för er någonting som är ett sjukdomstillstånd som ni känner väl igen från era mottagningar. Det är inget nytt för er. Men det som är nytt med min presentation är att jag ger det ett nytt namn. Och jag har en idé om hur det uppkommer. Och det nya namnet, det står här i rubriken, alltså neurastenia, neurasteni eller nervös utmattning. Så där har ni utmattning redan från början. Och idén om hur det uppkom, det hade att göra med den tidens teknik, innovationer som tågen som gick så fort som 40 km i timmen, klockorna som gick rätt, nödvändigheten att passa tider, innovationer som ångmaskinen, telegrafen och det som han sa, den beklagliga idén att kvinnor skulle få högre utbildning. Men ni ser att det är intressant, därför att dagens utmattning säger man ju ofta kan ha att göra med vår tids tekniska innovationer. Och det har man tydligen sagt redan 1869. Det här spred sig som en löpeld över världen, den här diagnosbeteckningen. Vi hade ju i Sverige också epidemier. Vi kallade det för överansträngning. Och det här är ett upprop av en ganska känd svensk läkare som menade att det var orimligt att rika människor kunde åka på kur när de blev överansträngda, men fattiga människor kunde inte det, så han ville samla pengar till ett vilohem för fattiga. Jag vet inte om han hade någon framgång. Men det här är, som ni ser här,
visar väldigt tydligt hur neurastenin kommer och går. Det här är diagnosdata från ett neurologiskt sjukhus, Queen Square Hospital i London. Och ni ser tidsskalan där från 1885 till någon gång i början på 30-talet, så är det väldigt många patienter som är intagna på det sjukhuset för en förvärvad neurasteni. Och så ser ni att någon gång på 30-talet så försvinner åkomman, och då kan man ju fråga sig, har åkomman, sjukdomen, försvunnit? Och det har den naturligtvis inte, utan den har fått ett annat namn. Nu undrar jag, är ni bekanta med Google N-gram? Om ni inte är det, så bekanta er med det. Det är en fantastisk historia. Google, som har digitaliserat en väldig massa böcker, har ju också databaser så där man kan söka på ord i böcker. Och det jag har gjort här är att jag har sökt på tre ord. Det här är neurasteni. Och det här är en tidsskala, går från 1800 fram till efter 2000. Och då ser ni precis den här toppen omkring 1900-talet som sen håller på ända till 1920 och sen sakta försvinner och ersätts av någonting annat. Och detta andra är Freuds innovation, neuros. För det var Freuds första vetenskapliga skrift i psykiatrin, var ett arbete där han sa att neurastenibegreppet är överanvänt. Vi ska istället tala om ångestneuroser. Och det blev populärt, och sen kom så småningom också begreppet utbrändhet. Det här var innan man hade så mycket bekymmer för det här med stress. För det är en relativt ny uppfinning, det vill säga ordet är urgammalt sedan medeltiden och betyder en obehaglig påfrestning, ett tryck av någon sort. Men på 1930-talet så började den här personen som heter Hans Selye att intressera sig för det som han sen kom att kalla för stress. Och vad han upptäckte, han publicerade den här artikeln, och det kan ni ju naturligtvis inte läsa, men ni kan se att det är i Nature, som är en väldigt fin tidskrift. Och högst upp i högra hörnet kom 1936. Där beskrev han att när djur utsätts för hotande situationer så kommer de att reagera oavsett situationens natur, farans art, på ett ganska stereotypt sätt. Och det var det sättet som han kallade för stress. Och det som var intressant med det för mediciner i allmänhet var att han menade att det kunde vara en sjukdomsorsak. Det kunde orsaka bland annat magsår, men så småningom kom man underfund med att det kunde också orsaka hjärtinfarkt, högt blodtryck och sådana saker. Och det här var ju ett fantastiskt ord som han kom på. Det fick en väldig spridning, och ni kan se, det här är en annan sån här Google N-gram-bild. Det röda där nere, det är neuros, som ni såg på förra bilden, och ni ser, det är nu inte alls så vanligt i jämförelse med stress, som börjar användas redan på 1880-talet och då i tekniska sammanhang vid brobyggen och sånt. Men sen blir väldigt populärt ifrån 1940-talet och framöver på grund av det här som Selye gjorde. Och han och hans efterföljare har kartlagt stresssystemet i kroppen, det som gör att vi reagerar med en mobilisering av våra resurser när vår hjärna upptäcker ett hot mot vårt välbefinnande. Och det startar med det här lilla området i tinningloben som kallas för amygdala eller mandelkärnorna, som aktiverar det sympatiska nervsystemet som då kommunicera med varenda organ i kroppen, och som gör att vi, när vi blir lite nervösa, så får vi hjärtklappning och blodtrycket stiger och vi blir torra i munnen och sådär. Sen ganska snart efter amygdala har uppfattat och signalerat uppfara på färde, så börjar hypotalamus långt in i hjärnan att skicka ut en substans som kallas för CRH, som stimulerar hypofysen att frisätta ACTH, som i sin tur stimulerar binjuren att frisätta kortisol. Och kortisol kommer ut i stresshormoner som kommer ut i hela kroppen, och hjärnan bland annat känner av de kortisolnivåerna. Så vi har en sån här väldigt fin feedbackmekanism, en återkoppling, så att koncentrationen kan hållas på rätt nivå för situationen.
Och det här, de här områdena i hjärnan pratar ju med varandra. Allt i hjärnan pratar med allt annat i hjärnan. Men de här pratar extra mycket med varandra. Och sen finns det i hjärnan också överordnade centra som kontrollerar den här reaktionen. De sitter bland annat i hippocampus som finns i tinningloben. Nu, om pekaren hade fungerat så hade jag kunnat visa det. Men ni ser, det är en liten blå klump där på bilden av hjärnan. Och det andra området är inne i pannlobens bark, på insidan av pannloben. Detta fantastiska område som gör att vi kan uppfatta stress utan att i varje ögonblick sätta igång med kamp- eller flyktreaktioner, som är liksom det primitiva sättet att svara på stress. Vi gör ju inte det, utan vi kan använda oss av olika bemästringsstrategier och lösa våra problem på ett bättre sätt än att bara springa vår väg eller börja slåss. Det här är väldigt ändamålsenligt. Och egentligen fantastiskt. Det finns ingen anledning att tala illa om stress. Det är någonting väldigt bra. Kroppens stressreaktion kan både vara väldigt stimulerande och livräddande. Men det kan bli medicinska problem under vissa situationer. Och det är om situationen överstiger våra resurser och om den inte ger tillfälle till återhämtning. Och det där kan man se på djur. Det finns en annan hjärnforskare i Amerika som heter Bruce McEwen, som har studerat råttor som man stänger in i små plaströr som inte skadar dem men som är obehagliga för råttor. De tycker inte om att vara instängda. Och där får de sitta i de här genomskinliga plaströren 6 timmar om dagen, 5 dagar i veckan. Påminner om vissa arbetsplatser, tycker jag. Och det tar 3 veckor så har man en råtta med hjärnskador. Om ni tittar på den vänstra bilden här så har ni överst en nervcell ifrån en ostressad råtta ifrån hippocampus. Det här området som jag berättade om som kan stänga av stress. Och under så är en cell från motsvarande område från en stressad råtta. Och ni ser ju att den är liksom avlövad, den här cellen. Och hela området krymper vid den här belastningen. På andra sidan, till höger, så har ni en cell från amygdala. Från en stressad råtta, den röda, och från en kontrollråtta. Och ni ser att amygdala-cellen är liksom större och mera svullen. Och motsvarande förändringar ser man intressant nog alltså hos människor som har gått i vägen med ett utmattningssyndrom. Det här är Ivan Kasavik som finns på Karolinska institutet, som har tittat på hjärnbarkens tjocklek och finner att just på insidan av pannloben, det där området som styr överordnat till stressreaktionen, så har hjärnbarken krympt. Det går över efter ett år eller så. Inte helt bra, men är mycket bättre då. Så det är reversibla förändringar. Hon hittar också förändringar i amygdala och hippocampus. Vi har ju talat mycket om i pressen och i allmänna diskussioner att den här epidemin av utmattning som vi har sett nu och som vi såg också 2003, att den beror på våra arbetsförhållanden. Och det finns väldigt mycket belägg för att arbetet har med saken att göra. Och jag hinner inte gå in i detaljer, men jag ska visa er en bild som jag tycker är rätt fantastisk. Det här kommer från Försäkringskassan som har tittat på sjukskrivning i psykisk sjukdom i olika yrken. 2 år, det ljusgröna strecket är 2010 och det mörkgröna är 2014, alltså den ökning som kom mellan 10 och 14. Och sen ser ni att det är en rad olika yrken. Och ni ser att det är också väldigt olika grad av sjuklighet i olika yrken. Det är en enorm variation som knappast kan förklaras av någonting annat än jobbet som sådant. Och de yrken som är värst utsatta är lärarna, omsorgspersonalen och medicinpersonalen, vårdpersonalen. Känner ni igen det? Vård, skola och omsorg. Och det finns ju många skäl till att det just i människovårdande yrken där man har med människor att göra som det här blir ett problem med kronisk stress och utmattning.
En sak kan ha att göra med ständiga omorganisationer, brist på resurser. En annan kan ha att göra med det som kallas för samvetsstress. När de som jobbar i en organisation vill göra det och vet att det borde göras på ett sätt, men av ekonomiska eller andra skäl så får de inte göra det. Det väcker ett dåligt samvete och det är väldigt stressande för människor. Astrid Norberg, som var professor i omvårdnad i Umeå, har forskat mycket kring det här och bland annat sett att sjuksköterskor som är långtidssjukskrivna för utmattningssyndrom är mer empatiska, mer samvetsömma än kontroller som jobbar i samma organisation. Det är ganska hemskt att vi stampar ut de som vi verkligen behöver, de som är empatiska och bryr sig om sitt jobb. Men det är också så att jobb kan vara ett skydd mot stress. Om jobbet befordrar det som vi kallar för existentiell hälsa, som har blivit ett väldigt aktuellt begrepp på senare tid, med meningsfullhet, med ett visst mått av autonomi, självbestämmande, med en känsla av samhörighet med dem man arbetar med och med ett visst mått av värdighet. Om de kraven är tillgodosedda så är jobbet ett starkt skydd mot stress. Det här kommer efter en svensk professor Wolfgang Rutt som har sammanställt det här. Vad kan vi göra åt det här då? Ja, man talar ju mycket om när sjukskrivningar går upp och ner, om det här med piska eller morot. Och då undrar jag, vad tror ni hjälper? Piska eller morot? Jag visar den här bilden för den gamla fina stressforskaren Lennart Levi. Han är nu 87 år gammal och en pionjär i stressforskning i Sverige. Och han tittar på bilden och säger han på sitt gammelmanssätt, ja, säger han, en viss omfördelning av bördorna kunde kanske vara på sin plats. Men man har naturligtvis efter det här med utmattningssyndrom har varit ett stort problem, så har man försökt hitta på behandlingsmetoder. Man har gjort väldigt många bra kontrollerade undersökningar av sådana metoder. Och då är det ganska sorgligt att säga att ingen av dem har visat sig vara bättre än någon annan. Med olika former av KBT, psykodynamisk terapi, internetterapi, kroppsterapier som qigong, fysisk träning, meditation som mindfulness, trädgårdsterapi, fantastiskt att gå ut och skrota en trädgård och få jord under naglarna, hjälpte inte. I Umeå hade man ett problem, därför där har man inga trädgårdar. Och så tänkte man, vad ska vi göra då? För att det här med trädgårdsterapi var väldigt inne ett tag. Och då tänkte man, okej, vi har inte trädgårdar men vi har väldigt mycket skog. Så då skickade man ut patienter med ett liggunderlägg och ut i skogen för att de skulle sitta där ensamma utan bok, utan kamera och utan telefon. Och det hjälpte inte heller. Så att det betyder ju inte att de här metoderna är overksamma, men det har inte visat sig att någon skulle vara bättre än någon annan. Man har prövat med arbetslivscoacher, trodde jag väldigt mycket. Jag har varit inblandad i många av de här själv. Funkar inte. Det är också en typ av arbetslivsingrepp som vi trodde väldigt mycket på, men som inte kunde visa sig fungera. Och medicinering, det finns aldrig någon som har prövat ordentligt, men ingen tror att det hjälper. Så därför är det roligt att säga att om några veckor så kommer det i Läkartidningen ett arbete där man visar att det faktiskt går att hjälpa folk tillbaka i jobb. Det här är en studie på lärare, utmattade lärare, som har skickats till Kanarieöarna på internat. Där de har fått prata med varandra och sen har man följt upp det väldigt aktivt vid hemkomsten. Här är liksom en grupp skickas, en kontrollgrupp stannar hemma. Och det man ser på bilden, det är genomsnittlig arbetsåtergång efter ett år. Och de röda är de som är behandlade, de lila är kontrollerna. Det är första gruppen, andra gruppen, tredje gruppen, fjärde gruppen och summan är faktiskt signifikant. Så det går. Men även om man behandlar väldigt aktivt och väldigt bra som man har gjort här. Det här är en studie från Ersta och den är inte kontrollerad utan visar bara vad som händer. Med väldigt högt motiverad sjukvårdspersonal som har fått en individanpassad och väldigt intensiv rehabilitering. Vad ni ser här är alltså
tid i månader till dess man går tillbaka i sjukskrivning. Alltså, när man är helt sjukskriven är det blåa, det mörkblåa. Och då ser ni att de flesta är ju helt sjukskrivna. En liten andel, det gula, är inte sjukskrivna redan när de går in i behandlingen. Och då ser ni också att det blåa minskar just. Med, så vid 12 månader så är det mycket färre som behöver vara helt sjukskrivna efter ett år. Men det är fortfarande var femte som fortfarande är så sjuk att den inte kan jobba alls efter ett års tid. Så det är en allvarlig åkomma. Den fortsätter att bli bra ända fram till när, så länge som de har tittat på det här i 3 år så ser man fortfarande en förbättring. Men det tar lång tid. Så sammanfattningsvis, det här är svårt. Rehabilitering är svårt. Men här kan vi göra massor i prevention. För jag tror det håller nog många med mig om, att det är egentligen inte stressen som är problemet. Stress är en ganska bra sak. Och vi kan aldrig bli av med stressen på tidningsredaktioner eller på akutmottagningar eller på de flesta jobb. Problemet är inte stressen, problemet är bristen på återhämtning. Och det kan vi göra någonting åt. Och jag tänker inte gå in på några detaljer om det, men jag ska bara påpeka från den här bilden jag sett tidigare att det finns en grupp som har väldigt låg sjukskrivning. Ser ni vad det är? Militärer. Man kan ju tro på att det beror på att vi inte har krig i Sverige. Men det handlar inte om det. Det är ju många som åker iväg på stressande missioner. Och jag skulle vilja visa en ögonblicksbild från svenska soldater i Afghanistan. Och det är verkligen en väldigt stressande arbetsplats, eller hur? Om man säger så. De här har gjort de 2 viktigaste komponenterna för återhämtning, tror jag. Det första är att de sover. Och de sover mitt på dagen, ser ni. Det andra är att de är en grupp som håller ihop så pass mycket att de här unga pojkarna, som de flesta av dem är, faktiskt kan ligga och sova och hålla om varandra i en grupp. Och jag tror att det är sådana saker som gör att de klarar stress, och det är sånt som vi också kan göra. Alltså vi måste värna om återhämtningen. Så min konklusion av detta är att den biologiska stressreaktionen, den är gjord för att vara intermittent. Den akuta stressreaktionen är något jättefint, men den kroniska stressreaktionen som inte medger återhämtning, den är inte bra. Kronisk stress kan skada hjärnan så att vi blir sjuka. Och det tar väldigt lång tid för oss att komma på banan igen, även om vi blir bättre. Återhämtning är nödvändig. Och sen tror jag att vi är väldigt klokt i att tillgodose de här basala existentiella behoven av meningsfullhet, autonomi, samhörighet och social betydelse och värdighet. Och därmed så har jag nått the end. Tack så mycket. Jätteintressant. Sen tycker jag var roligt också att näst längst ner var politikerna. De stressar inte alls. Jag vill inte kommentera det. Men jag tror nog att det är så i vårt land att en politiker som går i väggen, det finns ju beskrivet och har hänt, gör någonting annat. Byter jobb. Det är så. Och de har någonting att falla tillbaka på. Jag tänkte på det när du sa samvetsstress, att avsaknad av. Nej. Nej, jag ska vara Nej. Snäll. Nej. Men det var intressant det här med siesta. Man vilar mitt på dagen. Ja. Militärerna. Och så grupptillhörigheten, just att man har ett gemensamt mål. Och, lite, är det skillnad? Har man tittat på olika länder? Finns det något stressigt land? Ja, de flesta västländer har det här problemet, alltså industrialiserade västländer. Och det kan man se. Det är väldigt svårt att följa det så bra som man kan i Sverige, för vi har ju ett sjukförsäkringssystem som gör... Det är inte sjukförsäkringssystemet som gör oss sjuka, men det gör det möjligt för oss att se i varje ögonblick hur många som är sjuka. Mm. Och det är ju inte alla länder som har det. Men det finns ju beskrivet motsvarande, alltså ökningar i stresssjukdomar i alla de västländer där man kan titta på det. Tyskland,
skandinaviska länderna, Storbritannien, USA. Ja. Det är inte så att det, för Sverige, det är inte så att det är en permanent ökning, utan det kommer liksom i epidemier. Va? Om man tittar på sjukförsäkringsstatistiken, sjuktalen över lång tid, så är det snarare så att det finns en tendens till nedgången ända sedan 80-talet. Men sen kommer de här topparna som vi har haft, tre stycken. Väldigt dramatiska ökningar i sjuktal, och då är det stresssjukdomarna som ökar, alltså det är utmattningstillståndet. Och det förstår vi nog inte riktigt varför det... Det finns massa idéer, men vi förstår inte säkert varför det är så. Det borde vi forska på. Absolut, men det känns ändå som det finns lite lösning just den här när man tittar på militärerna och det vad finns... man ska göra. Ja, ja, men att de kramas, så... jag tycker det är kanon. Ja. Eller hur? Ska vi stressa av? Ja, tänk om jag hade samma jobb. Det här är perfekt. En liten gåva. Tack så mycket. Tack för att du kommer. Och har berättat så finns du ute till fikat, ja, till kaffet. Vad trevligt om det är någon som har någon speciell fråga och så. Det som gäller, det var så roligt med skogsterapi. Jag är ju som sagt en bit norrifrån. När man är ute i skogen och det händer ingenting, det är ju älgjakt helt enkelt. Sitt ut en månad och fri från jobbet liksom. Det händer ju inget, det kommer en älg var 14:e dag och hälsa på. Jättebra. Jättebra om man inte blir stressad för att det kommer någon älg någon gång. Nej, det är väl så. Men det finns ingen mottagning för telefoner och annat. Så att, jätteintressant. Återigen, tack så mycket, Marie.